Och sen också snackade jag och en kompis var iväg på Ikea för ett tag sedan vi skulle handla. Så kom fram en man till oss och bara, ska ni handla? Ska ni handla? Ska ni handla? Ska ni handla? Ja, vi ska handla. Jag kan köra hem billigt, jättebilligt, jättebra. Jättefort, jag kör jättefort, jättebilligt. Jag bara, va? Har du börjat med svart hemkörning från Ikea? Svarttaxin har tagit sig nya uttryck nu, eller hur? Nu anlitar inte vi honom, men tänk om vi hade gjort det. Vi har verkligen anlitat att de kommer så här jättelång bokhylla, komma ner då till, här till parkeringsplatsen. En liten Fiat man med sig. Han bara, det går inte, vi får såga, vi får gå inte och såga den såga. Tänk om de här kommer ta sig nya uttryck i framtiden. Kommer finnas sån här svart ambulanskörning. Man ligger på skadad, benet har gått av, man har på förblöda. Man ringer vanlig ambulans, den kommer inte. Då kommer någon fram till en och bara, ambulans, ambulans. Ambulans, jag kan köra jättefort, jättefort. Special price, eh? Bra pris, bra pris.